Era su cajita. No estaba nada, ¿verdad? No estaba nada. Ah, ok, se me gustaba, ¿verdad? No, afuera no, quizás, o sea, ajá, no sé. Importante, de nada. Se va. No me como, me va a faltar vital este, ¿verdad? ¿Un campito? Sí, me va a estar. Estrayo, te lo enseño uno, ¿no? Es un dance station. Que vos llamaron mi dance station, ¿no? Que no se van a sentar. ¿Cuál ya? A ver, ¿qué no les puedo? Era mi best, yo se va a dejar. Dale dance station, ¿no? Nu är det den här veckan. Ja, vi kan åka på den här också. Vi ska ta den här när man lite svart. Då är det kallt. Inga skyltar eller? Ja. Inga skyltar? Vadå skyltar? Kan du stå vilken våning? Vad ska du stå? Nej, det är bara upp igen. Nu, de här är epik. Björn, här står vi i en timme. Eller i fem timmar. Jag fläckte den här veckan upp. Den kommer gå fort. Det här med ny kamera. Ska jag ta den också tänkte jag såhär. Den här är lite ostabil. Den där åkte vi förra året. Den här var inte ostabil. Safe line. Det kommer upp mot där vi var förut. Den var jättejättig. Den säger inspektionskontroll. Nu ser vi att kommer upp i regnskogarna här. Nu är vi upp i regnskogarna här. Ja, jag kan gå över och kolla lite först. Jag bara får. Här är regnskogarna. Här är fejk. Här är fejken. Titta, en sån här grön, en sån här gul fejk här. Något som är fejk. Titta, där är jätte. Där är bättre än kråk. Nu tar vi denna fejken, för där. Där är så här kråk. Nu kommer den här, den har vi tog i 19 mars 2016. Är det som, visst du, vänta på fejken. Jo, det är vatten på fejken. Nej, fan bara. Jo. Jag går. Där är fint. Där. Jag lämnar tillbaka honom. Han har varit fint. Så nu ska vi åka fint. Nu ska vi åka fint. Med. Denna var bad fail. Dörrarna. Det stackade. Det är inte så lång dörrtid. Den här har vi filmat förr. Den här har vi filmat förr. Ja. Den här har vi hittat de här 2016. Nu går det fort. Den här står och åkte i 5 timmar. Den här känner jag igen från innan. Nu går det fort. Otis 2000 i. Den är jättesnabb va? Ja, men nu är lite uppgraderad här. Men nu är styrning. Det, nu går det fort. De var mer episkt då. Så de uppgraderade den och fläkt som går i fejken också. Synd att de inte går så fort. Ja. Ska jag åka upp? Nej, det står ni snabbt. Kan du åka upp igen? Kom igen. Ja. Innan 10 minuter. Upp och ner. Upp och ner, ja det kan jag. Får man städa? Då är det städvagn. Ja, kör du upp igen? Ja, jag kör upp igen. De är så epik. De är jätteepik. Har vi gjort jättemycket här? Blått ljus. Nu ska vi se om vi kan åka. De har inte inga våningsvis. Så det är inte där. Hiss B höger. Är det vi åker på den? Otis hiss för max. Jag kan stå hiss för högt. Jag ser motvikten när jag åker nästa. Otis 2009. Jag tror de är MRL.
den andra hökan. Shit, de är jättesnabba. Nu är det bara en som är lite täck. Den här filmen var så lång och skön, men då gick de snabbare. Kom upp i det. Ska folk åka så vi får gå ut. Nu är vi uppe. Då är en annan täcker ner. Hej. Då är den täcker ner nu. Som den kommer. Nu ska den fejken åka ner. Diagonal fejk. Och sen såna gul fejk. Ja, det var konstigt. Han ska hålla på med sin telefon. Idag ska vi till läppstiftet också. Vill du filma någonting mer med den här eller? Nej, inte med den här. Nu tar jag och filmar med den där. Ska vi mellan den? När kommer den? Den här mellan. Nu vibrerar de och sånt där. Nu får de MRL. Här är det där fotocellerna nu. Där är de. Titta, de har installerat sådana här CDs. Fotocellerna. Så titta. Det är fotocellerna för dörren. Det är också fotoceller. Fotoceller. Ja, de har fler fotoceller. Ja, det är det. Nyligen installerat. Där kommer den peken tom. När är några i den? Det här är jättehäftigt. Med knappen mitten så här. Då kommer jag upp en massa i den här fäckan. Jättebra. Tryck på knappen för att kalla hit några. Press the button to call the lift and open the doors. Så får vi rikta. Nu ska vi kolla om den här fotocellerna funkar. Nu ska de gå ut. Nu ska vi kolla om det här är fotocellerna. Titta här. Hepp, nu åkte den. Bad fail, nu åkte fejken igen. Här uppe är det inte så varmt. Det. Nej. Det är jättehäftigt. Där kan vi se ut. På balkongen här. Jag kan ut på den här låst. Nu kommer den här fejken, jättehäftigt. Nu åker vi. Så tar vi med. Där han säger inspektionskontroll. Titta. Inspection normal. Push to stop. Pull to run. Det är som vi sa. Så är det car. Come on heter den knappen. Inte go. Och så är det car down. Sen är det i det här på någon anledning. Och så är det doors. Så det är någon ben och köpmånare. Den inspektionskontrollen. Jätteepika fejk. Kommer ner här. Kommer sopna. Oj. Okej, nej. Känns som det var. Snabbare. Vad är det där? Jag tyckte det var rent något. Vill du köra en gång till? Ja, jag tänkte att jag skulle ta den i shoppen också, en video på det här. Ja. Så vi får åka till shoppen då. Så, nu har ett fejk. De städar fejkarna här. De städar de där bland. Vi får se om det är.